Idag blåser det ganska bra. Vi har 5-6 sekundmeter i byarna. Det var riktigt bra. Som vanligt är jag ensam på min båt, men den andra båten som ligger bakom mig, de 2 ombord på. Så vi är ute i båda 606 idag också ut på den för att se. Vi är på väg ut mot öppet hav nu för att se hur det blir. Det är riktigt roligt idag. Det blåser för en gångs skull, riktigt. Det är så roligt. Det går fort. Det är jätteroligt idag. Trevligt. Jättetrevligt är det nu. Fort.